Idag ska vi tillverka luffarvin. Vad fan är luffarvin? Jo, det är en form av vin som tillverkas på vanlig juice. Inga druvor eller något liknande. Studenter kallar det för dunk. Jag kallar det för billig fylla, kan vi kalla det för. Man behöver någon form av juice. Socker och jäst. I det här fallet vanlig torrjäst. Så nu ska ni få se hur man gör. Vi börjar med att hälla upp lite av juicen i ett glas. I det här fallet så blir det nu två glas. Detta gör vi för att när juicen håller på att fermenteras, alltså jäser för att bilda alkohol med jästen, så kommer det bubbla en hel del. Därför häller jag upp det i två glas. Sen efter det bör vi tillsätta socker, eftersom det är det gästen äter för att kunna skapa alkoholen. I det här fallet så använder jag bitsocker. Jag har det hemma, det är billigt. Det funkar bra. Jag vill ta slut på det. Funkar med vilket socker som helst. Tar lagom mängd. Jag har inte någon direkt exakt vetenskap bakom. Juicerna i sig är ganska söta. Så gästen kommer få en hel del socker i sig ändå. Så. Det var sockert. Nu ska vi ha jäst. Vanlig kronjäst. För söta degar. Spelar ingen roll. Vi hittar en liten tratt. Häller i lagom så att ni kan se. Så någonting. Mer behövs inte. Samma sak i den. Någonting. Som sagt, ingen exakt vetenskap. Gästen kommer ändå föröka sig. På med korkarna. Klart. Nu behöver de stå på en tallrik. Av den enkla anledningen det kan hända att de kommer att spilla lite. Det man ska tänka på är att man öppnar dessa en aning. Bara låter dem sitta på lite löst. Om man inte gör det så kommer det resultera i att de sprängs. Ställ undan dem. Och tittar vi på den här så har jag redan satt den. Så man tittar väldigt, väldigt nära. Så ser man att det bubblar om man håller kameran still. Och det är alltså gästen som är igång. Den har stått i 4 dagar redan, så skulle jag göra som så här. Skaka lite. Så kommer den. Som sagt, jag vill inte att den ska explodera bara. Nu är det att trycka i den. Så. Funkar som kolsyra. Det är det man behöver göra. Behöver stå ungefär 14 dagar. Så man ser till att skaka dem lite då och då. I övrigt så kommer det bli vin med en viss procent alkohol. Om 14 dagar, det tar i verkligheten rätt fort. Men här på TV så är det 14 dagar senare. Och det är dags att smaka på de 3 vinerna. Vi har apelsin. Det var blodgrape. Vad det var? Något sånt tropisk juice. Tropisk juice. Det var en röd apelsin på. Men vi kan kanske grapefrukt, kanske apelsin. Blodapelsin. Och vi har granatäppelvin. Och det är dags för provsmakning. Det kommer gå till som så här att vi luktar först och så beskriver vi doften
Och sedan smakar vi och det som gäller är smaka och svälj. Ska vi dricka hela? Nej, herregud. Jag tycker vi dricker hela. Gör du det, så dricker jag en Så drink. vi börjar med... Jäst. Det luktar jäst. Känner du apelsinen? Lite. Ska vi smaka? Ja. Okej. Väldigt sur. Eftersmaken gav apelsin. Väldigt sur apelsin i så fall. Söta har ju försvunnit helt. Det söta har blivit helt uppätet. Denna skulle nog behövt lite mer socker när jag gjorde den. Jag trodde att sockret i juicen i sig skulle vara tillräckligt. Men så jag satte till, inte tillsatt så mycket socker. Men den blev sur. Men den smakar inte så mycket jäst. Den smakar mer sur apelsin. Ja, sur apelsin. Känner du alkoholen nu? Alltså det är svårt att utskilja om det är med att det är så surt. Så vet man inte om det är det eller alkohol. Jag kan säga som så, jag har provat alla. Där är ungefär 10% alkohol i alltihopa. Bra så. Du tar hela. Jag tar hela. Okej, får man skölja med. Vi dricker vanligt vatten för att nollställa våra paletter. Ja. Är det inte då man ska ha kaffe? Man ska lukta på kaffe om det är på en parfym. Ja, det är bara. Så, nästa. Jäst. Igen. Jag tycker inte det luktar så mycket jäst. Tycker du inte? Alltså, det är ju en svag doft av jäst. Men jag känner inte apelsindoften i alla fall. Det var inte så illa. Denna var inte så illa, men den är fortfarande sur. Ja. Den skulle behöva eftersötas lite. Alltså jag vet inte vad det är för direkt smak. Det är liksom bara... Jag vet inte. Denna, men du har kunnat laga mat med, tror jag. Ja. Faktiskt. Fast det var ganska intetsägande att dricka. Ja. Vad jag vill säga. Men den var ju inte äcklig. Jag så äcklig. Nej. Nu till den här som har stått och tagit sig lite längre. Den här har ju stått lite längre. Det är granatäppeljuicen. Den... När var det vi smakade den först nu? Det luktar inte så mycket. Den luktar inte... Nu är det mer vin. Den luktar inte jäst. Nej. Det luktar rödvin. Lite. Ja, det gör det faktiskt. Tycker jag. Det är som jag inte kommer göra. Okej. Denna smakade rödvin. Den var godare än vanligt rödvin. Tycker du? Rödvin brukar ha sån extrem eftersmak, tycker jag. Den är ju bäst, men granatäppeljuicen, den här har jag sockrat väldigt mycket. Ja, det märks inte. Nej, det märks verkligen inte. Men den var inte söt överhuvudtaget när vi köpte den heller. Juicen i sig. Den var ju väldigt bäst. Alltså nej, jag vet inte om jag ska kalla den god heller. Alltså det smakar ju hemmagjord dunk som man får som student gör det. Fast lite svagare. Svagare vin, fast det säger starkt. Ja, det är ju 10%. Okej. Eller ja, jag tror den där var 8. Någonstans 9 och den här är 12, tror jag. Den här var ju godast. Var den godast? Tycker jag. Ja, det håller jag med om. Det var mest behaglig eftersmak. Blodäppelsin alltså. Eller tropisk. Eller tropisk. Organiskt vin
även känd som hobo-vin. Jag rekommenderar inte någon av dem. Jag heller. Jo, om man är fattig. Är man fattig och inte bryr sig så mycket. Inte bryr sig så mycket, så kan man alltid gå och köpa en tetra juice och bara hälla i lite sockerbitar. Det kan man stjäla på jobb eller någonting. Och lite jäst, torrjäst. Sen så har man dricka 14 dagar senare. Så det är hobo vin. Kör på tropisk. Man kan försöka få tag på vindruvsjuice som är organisk. Då funkar den ju rätt okej, tror jag. Jag tror inte apelsin riktigt lämpar sig för... Nej, den där var bara stark och sur. Besk, ja. I alla fall, det är så man gör hobovin. Gillar du detta så får du gärna gilla och prenumerera. Annars så tackar jag för att du tittat. Hejdå! Jag har inga byxor på mig. Du ska lägga alla sig.